Hej alla som har fartens intresse. Idag ska vi göra en promenadvisning på Ekerlinjens MS Ekerö som går mellan Ekerö och Kristinehamn. Fartyget har tidigare haft sitt namn Jens Kort och gick mellan Rönne och Köpenhamn och Rönne och Ystad. Välkomna i den lugna receptionen på däck 5. Lugna 3,5. Om man kan köpa. Våran taxibutik, magasin Märket, ligger på däck nummer 5 utanför receptionen. Välfylld butik med massor av ädla drycker, godis, bijouterier, parfymer till sjöpriser naturligtvis. Taxibutiken stänger så här på den andra sidan. Den andra luckan. Och här är vi på väg upp till Café Kärnsson på däck 6. Som är en café där man kan köpa kaka och kaffe, smörgåsar och annat. Här har vi en restaurang som heter Rotpiken à la carte. Här får man delikatesser. Det här är en mellanplan. Och här har vi buffé Bornholm som är en buffé restaurang. Jag har fint. Vi har ju just nu i Barklubb Kuling en jätteduktig piano-entertainer vid namn Morten Tinnholm som sitter där och underhåller. Kom gärna ner och lyssna på honom, han kommer att sitta där under hela dagen. Men inte pauser förstås. Nu
går vi in i Club Kuling som är en musikbar. Vi går på ytterdäck på Techno 7. Här går vi in i en bistro som heter Bistro Byholm. Och man kan köpa varm och kalla drycker och varm och här uppe varmt och lagom. Kaffe kan man också. Vi kommer själv dra igång vårt sommarparty uppe på bar Båtsman, däck nummer 8 längst akterut på fartyget. På däck nummer 8 där har vi våran bar och våran sommarparty. Och där blir det vårat partyband Flowerheads från Göteborg, mitt i Gian och Abbe och jag som kör igång här nu med lite musikfrågetävling. Fina priser naturligtvis och ett underbart vackert väder där uppe. Det är jätteskönt och varmt trots den här dimman som ligger över havet. Så jag hoppas att ni allesammans kommer upp och med och tävlar. Här spelar de även musik och rock. Här spelar de Jag vill säga tack för att ni tittar på min promenadvisning ombord på MS Eggere. Om ni gillar den så tryck på like-knappen. Och välkomna till att kommentera på min kanal.